dagens video. Idag spelar vi lite Ark. Och som ni ser nu behöver de här inprintas lite. Och nu kommer vi få se lite av våra nya bas och dinosaurier och så i dagens avsnitt. Egentligen skulle jag spela in The Sims 4 idag, men på något konstigt sätt så vill inte det funka. Jag vet inte om det har med nya uppdateringen att göra, men jag har chans på att det har med nya uppdateringen att göra. Så om ni vet hur man kan fixa det, lämna gärna en kommentar i kommentarsfälten så att jag kan fixa, så att jag kan njuta av och spela in The Sims 4 åt er också. Nu ska vi se vad alla vill ha för någonting. Där verkar vilja gosa. Den också tydligen. Vad ville de andra? Jo, de ville gå på promenad, ser ut som. Den här vill också gå på promenad, så vi fixar det. Men det ser ut som jag sitter fast, så att då vill vi göra på det här gamla viset, ta in den och kasta ut den igen, och då kommer jag kanske vilja göra något annat. Vänta ett ögonblick, ni får kolla lite på det där. Jag ska försöka få att funka på något eller annat sätt.
Droppen. Ser man oftast av att
Mitt favoritdjur just nu på den här kartan är det stora lejonet, eller vad man ska säga, och delfinen såklart. Här ser jag lite drops. Se om det är bra ställen som man kan ta dem på. G'day, Survivor. Here's what I've got. Leva sitt eget lilla liv. Cheers, Survivor. Vi ska ta äta lite bär. Så nu får se lite på omgivningen för att jag ska gå och kolla grönsakssoppan. Så tillbaka om en sekund. Så, nu är jag tillbaka. Då skyndar vi oss att ta den här droppen för att jag ser att det börjar bli kväll. De brukar försvinna när klockan slår 00:00 varje natt. För att då åker rymdraketen iväg. Basen, så ni får se hur man farmar med tech-giraffen.
tillbaka till basen. Och jag ser på kartan. Jag bor där. Svåra att styra. Funkar till sist. Och snart kommer du se vår bas. Den ligger, min bas den ligger precis här. Och på den här kartan spelar min man, min son och min svärgiska. Spelar vi tillsammans här. Grejen. Vi kan titta så att den är tömd först och främst. Ja, det är den. Så trycker man på. Man har här på högerklick. Där slutar man och då ser vi också att våran person varnar för något ont eller någonting här. Och som du ser så är det hygiener utanför. Men då kan vi gå och de kan jag dö sen off-cam. Nu har ni sett lite hur nya djuren det funkar. Nu har vi näbbdjuren, de används som ni såg. I breeding kan de, eller i PvE funkar väldigt bra när de är breeder. För att de tar hand om bebisarna när de är nyfödda. Så lägger man bara mat i dem här. Och så trycker jag man inte sådär. Så här trycker man på det här. Så använder den för att mata bebisarna. Men tack för att ni kollade på dagens avsnitt. Jag hoppas ni gillar den. Om ni har något tips hur man kan göra så att ARK funkar igen efter uppdateringen skulle jag verkligen uppskatta om ni lämnar en kommentar i kommentarfältet så att jag vet hur jag ska göra. Så att jag kan spela in Sims och spela Sims som jag inte har gjort på ett tag. Men jag hoppas ni gillar. Glöm inte bort att gilla, dela, kommentera, prenumerera på min kanal Denny Kittin. Så ses vi i nästa video. Tack och hej!